Strömsholm. Jag heter Ove Karlsson och är kontaktman i Corvetteklubben då, och tänkte leda dagens färd till Strömsholm. Ett gammalt slott. Och där är det ryttartävlingar också idag. Och de drar ganska mycket publik. Så jag vet inte riktigt i vilken mån vi blir sittande i någon slags kö då. Men det finns en liten risk för det. Om de har trångt in på sin parkering. För vi har olika parkeringar. Vi ska inte på hästparkering alltså, utan ja, vi ska på Corvette-parkering. Vi har en egen. Men för att svansen ska hinna med så får man inte köra för fort i början. Och hålla koll på den som är bakom er, inte den som är framme, den som är bakom er. Annars hinner man inte mer. Se till att ha både framförvarande och bakomvarande bil i sikte så, så kommer det funka jättebra. Det är några trafikljus i Västerås då, där blir det så förmodligen så att vi skiljs åt. Men då väntar jag in och så har jag kontakt med Guy så att jag vet att alla är med innan vi kör på igen så att säga. Annars så tänker jag att vi åker här nu på utsatt tid va, så att en bit att åka och vi bör komma fram i hyfsad tid. Okej, då kör vi. Det är Bosses original. Ja. Bosse är ganska duktig. Har vi med? Ja, ja. Kan vara lite myskväll. På södra bortan så var det som slutade. Och då var ju kollegans sons tjej då. Hon vet att jag håller på med fotografi. Så hon lyckas söda bort den här tjejen. Och flytta ihop allihopa. Så vi ska ta nya kort. Ja, alltså det här, det står bara Mälardalen, det är bra. Det är bättre det än nästa 40 år. Om man nästa år. Ja, det är en skriva 40. Jag har två annars.
flyger fram så fort som möjligt, men det är inte så viktigt. Grejen är att komma fram. Ja, det slutar ju så. Han luftar så här var det. Ja, det är så här självluft nu. Eller helt enkelt, du ska inte tro att du vet. Jag bestämmer, det är som att ha en katt här, men den bestämmer. Det ska vara riktiga gubbyxor. Det här, vad heter det? Boxer heter det. Tyg. Varför det? Fråga honom. Det fanns en del som har sagt det också. Sen när de har köpt de här och använt dem så säger de att de är för tajt. Sitter för tajt på mikrofonen. Men de andas ju. Det här är ingenting som blir svettigt. Den här ska andas. Nu gör Marianne. Vi vann med ett pris förra året. Ja, vi undrar varför. Det var... Ni hade tur att bli dragna. Det blev bara slumpen. Slumpen, ja. Det är en vit och sen en svart. Jaha. Ja, det är det. Men du, Lasse. Om han säger att... att han har betalt och de pengar har gått någon annanstans. Du har inte sagt dem till mig. Ja, och det kollar du sen. Ja. Okej. Det kan smaka bra och guidningen på skottet ska bli trevligt här. Det tror jag alldeles säkert. Det kommer bli nöjda. Och nu är vi upp till att håna här i Strömsfart. Vi får passa på att titta lite runt i nejderna här sen. Och när ni är uppe i slottet på guidade turen kan ni passa på att titta utåt. Den östra sidan så kan ni se ryttartävlingar som pågår där på andra sidan slottet. Till kaffet sen så har vi en liten grej också så att ni kan ju dröja kvar vid kaffet så ropar vi upp igen här. Ta ett litet närvaro lotteri pris. Okej, smak i måltid. Tack. Ja, då kanske han berättar att vi var ju i Tallinn. Nej, det var inte. Så, nej. Kom förra veckan. Men jag ska få honom också. Vad var det? Vad var det? Ja, precis. Det är så.
Nu har jag med igen. Här på Gullskog. Ja, precis. Det var vi där en och en halv tid med. Har du något på sig? Ja. Ja, ja, lugn. Vänta då. Ja, jag står still här. Jag ska bada, säger de. I det här vattnet. Tror de det? Jag har ingen biljett. Ni är mycket välkomna hit, mycket uppmärksamma turister måste jag säga. Jag tycker det är en härlig dag att vara på varmt med. Välkomna till Södertorps slott. Jag heter Ylva, jag ska gärna ge er. Jag hade bestämt mig att jag ska börja räkna vid ingången. Där hade jag bestämt. Så kolla, vad heter du Susse? Ja, då ska du ge mig ett nummer. Ja, och så börjar jag räkna där. Ja. Och så hoppar jag självklart. Fast du har det? Ja, en häftare. Och jag har lagt den där brädan. Den är lilla eller? Ja, och dricka rosé. Ja.